måste nog döda Ior. Nej, nej. Han är gammal, deprimerad. Ja, det är sant, det är sant, det är sant. Det blir Ior. Sen så kommer jag gifta mig med Banane. Ja, ja, men då får man med Electric Banana Band. Hänga med Lasse Åberg. Eller hur? Ja. Okej, okay, och så, ja, men då måste jag ju knulla Björne i magasinet. Nej! Åh, oh, gud, vilken jobbfilm. Ändå bra. Ja, jag fattar ändå. Jättebra. Vem är du? Nej. Simon, tror jag. Simon. Ja, ah, okej. Okay. Lätt eller svårt? Svår, ja, såklart. Ja, svårt. Ja. Svårt. Okej, okay, okej. Okay. Ja, visst. Fuck, marry, kill. Mm. Din chef. Mm. Bianca Ingrosso. Mm. Och Lovisa. Åh, den var taskig. Ja, men vad fan, ni sa svårt. Ja, ni sa det är jättesvårt då, ganska lätt. Jag dödade min chef, det fattar ni ju, såklart. Ja, ja, ja. Och så ligger jag med dig, min älskling Lovisa. Mm. Och så gifter jag mig med Bianca. Ja. Yes, hoppa in en grosso. Exakt så. Nya var säsongen. Ja. Gifter du med Bianca? Ja, gud ja. Alltså, vet ni vad hon fick när hon sålde det här sminkbolaget? Nej. Det var såhär 100 miljoner eller någonting. Hur mycket pengar som helst. Oh, shit. Tackar mig inte nej till. Var det så hon kom in här och satt sig på knä och friade? Då hade du sagt ja, eller? Ja. Nej, det är ju ett spel. Jag hade varit bättre om jag sagt att jag ville ligga och Bianca. Ja, absolut. Alltså, vadå, du gifter dig rikt och har mig som någon jävla älskarinna. Så det är ovärdigt. Det visar det är ett spel. Jo. Okej. Okay. Fuck, marry, kill. Din chef... Bianca Ingrosso med delad ekonomi och äktenskapsförord. Och mig. Ja, då dödade jag min chef, gifte mig med dig och ligger med Bianca. Men vad fan? Vänta du? Hon är väl mycket mer än pengarna för fan. Hon är en människa också. Fan, vad dåligt. Om man tar sig i kragen, slår på en skär.